morgon och välkomna till mitt kök. Idag så ska jag bjuda på någonting som jag tycker väldigt, väldigt gott, nämligen entrecote. Och när jag köper entrecote i butiken så är det några saker som jag brukar tänka på. Små saker men som gör ganska så stor skillnad för resultatet. Och det är att jag brukar vilja ha kött som är väldigt välmarmorerat, det vill säga med mycket insprängt fett i. Det gör nämligen att köttet blir väldigt mycket mer smakrikt när man tillagar det. Sen behöver man inte äta upp allt det fettet, det går bra att skära bort vid servering. Men under själva tillagningen ger det väldigt mycket god smak. Och sen brukar jag också försöka leta efter tjocka entrecote-skivor om jag köper färdigskivat. Är man många kan man köpa en hel bit och skiva själv. Då får man precis den tjockleken som man själv vill. Till entrecoten så kommer jag sen att servera en härlig sallad på haricots med en fransk Dijon-vinaigrette. Och till det ett fluffigt vispat smör med goda, goda smaker av lite november. Jag kommer att steka haricots i olivolja. Det kommer att gå ganska så snabbt. Och sen drar jag av dem från plattan och häller på den här Dijon-vinaigretten. Och i den så är det nu Dijon-senap och riven vitlök. Och så kommer jag hälla i rödvinsvinäger, lite olivolja, honung, salt och peppar. Och vända runt i haricots. Det blir jättehärligt. Haricots är nästan färdig. Jag ska bara lägga på lite grovhackade rostade manna så blir supergott på. Och så lite persilja så ska det vändas runt. Men innan jag gör det så vill jag göra lite vispat smör som vi ska äta till entrecoten. Och det här smöret är alltså bara vanligt, härligt rumstempererat smör. Tillsammans med en bit chèvre där jag skär bort själva kanten. Den vill vi inte ha. Och så örter i form av timjan, persilja, riven vitlök. Vispa! Och så blir det riktigt gott till den stekta entrecoten. Alltså det doftar fantastiskt ifrån de här örterna. Timjan och slätblad i persilja. Och sen med vitlök och chèvre. Det är ju väldigt mycket franska smaker i den här rätten som vi lagar idag. Och det tycker jag är underbart. Så nu ska jag egentligen bara hacka klart här. Och sen så ska då örterna ner med smöret och vispas. Och sen så ska vi steka entrecote och så är maten klar. Köttet behöver bara lite salt och peppar och så ska det stekas i en väldigt het panna. Ungefär 2 minuter per sida skulle jag säga. Lite mindre om man vill ha mer rare och lite mer om man vill ha lite mer medium. Och sen är den här härliga rätten att serveras med gott stekt entrecote. Och de här haricots i Dijon-vinaigrette och så där fluffiga goda smöret. Vilken kombination! Nu ska den här hackade mandeln och hackade persiljan blandas runt med haricots som jag ska servera tillsammans med det riktigt goda köttet som jag ska skiva upp och lägga på lite av det härliga smöret med smak av november. Och om ni är sugna på att testa det här franskinspirerade receptet så finns det på mittkök.se. Och imorgon kommer Donald hit och lagar tagliatelle med köttbullar. Missa inte det. Hej då!